Yo, what's up? And welcome back to another video. Ni vet ju att jag jobbar med Remington. Och även den här videon är i betalt reklamsamarbete med just Remington Sverige. Jag har redan visat er deras hårfön och deras plattång i deras nya serie Pro Lux You. Men nu har vi kommit till mitt favorit stylingverktyg. Inte bara i den här serien, men generellt. Locktången. Och det här är en konlocktång. Och för er som har följt mig länge, eller ni kanske inte ens behöver ha följt mig så länge för att veta att den här konlocktången från Remington är en av mina absoluta favoritstylingverktyg någonsin. Jag använder fortfarande den här. Det är lite skillnad på de här två. När man ser dem med blotta ögat så känns det lite som att det här är den här locktångens lite ballare big sister som kanske rullar in på motorcykel. Båda är ju konlockhängen, de skiljer sig lite grann åt. Den från Pro Lux U-serien är 19-32 mm, medan den här är 25-38. Och i den här videon så tänkte jag visa hur jag lockar håret med locktången. Och sen tänkte jag också visa er lite frisyrer. Och jag fick den här kommentaren. Och därför så tänker jag att den här videon ska utgå lite ifrån att styla 2 dagars hår eller 3 dagars hår. Som inte är superrent, för när jag har gjort mina andra stylingvideos så har jag... Det kommer direkt ur duschen. Och jag vet hur det är enklare, eller i alla fall min mening, jag älskar att ha rent hår och jag tycker det är enklare att styla rent hår och få det att se lyxigt och fixat ut. Medan när jag har skitigt hår så kanske jag automatiskt kör en stram tofs. Men jag tänkte att idag så ska jag visa er hur jag stylar. Det här är dag 3 hår. Och mitt hår är faktiskt lockat med den här. Så när jag för 2 dagar sedan tvättade håret och stylade det så lockade jag med den här. Men efter det så har jag både haft håret uppsatt i hög tofs, jag har badat med det utsläppt så att det blev blött ungefär härifrån och ner hit. Och jag har såklart också sovit på det. Så det är inte superlockigt, men man ser fortfarande, man ser ändå en hint av att jag har haft lockigt. Men vi ska ta tag i det här alldeles strax. Och jag har pratat med er om Pro Lux U-serien, men om det här är den första videon som ni tittar på där jag visar de här nya produkterna från Remington, så kolla på de andra. Jag visar hur jag fönar håret och lite vad jag gör i duschen för att inte behöva tvätta mitt hår så pass ofta. Och sen visar jag er även hur jag plattar håret med plattången och stylar lite platta frisyrer. Och det ni har fått lära er om ni har sett de andra videorna är ju att alla de här produkterna har en style-adapt-teknik. Vilket gör att alla stylingverktygen lär sig och anpassar värmen ut efter hur den används. Och även locktången har 2 style-adapt profiler så att du kan använda den här och sen kan din syster använda den, eller bror, eller mamma, eller pappa, vem du nu väljer att dela locktången med. Och så kan jag ställa in då på min. Och så lär sig locktången att mitt hår föredrar 190 grader till exempel, men din syster kanske bara behöver 130 grader. Så då lär sig plattången det och känner av vad håret behöver, för det är stor skillnad om man har tjockt hår, om man har skadat hår, tunt hår, fina hårstrån. Så att det här, this is your new best friend. Om det här inte redan ligger på er önskelista, eller plattången eller hårtorken, skriv upp det nu. Just do it. Den här har 30 sekunders uppvärmningstid till skillnad från plattången som har 15, men 30 sekunder. Genialiskt. Inget mer sitta och vänta. Men skulle man ändå göra det, ta ett samtal, använd den här värmeplattan man får med för att skydda golv, mattor eller möbler som jag vet att man lägger sina stylingverktyg på. Tror mig, jag gör det också. Jag har en liten brännskada i min matta här där jag brukar sitta och locka mitt hår, men no more! För nu lägger jag ut den här och lägger alla mina verktyg på den. Och så får ni också en värmehandske om ni föredrar att använda det. Men den här kalla tippen kan man ju hålla i, den här blir alltså inte varm. Både locktången och plattången har automatisk avstängning efter 60 minuter. För jag är en sån person som när jag går hemifrån, så fort jag går hemifrån så är jag så här, stängde jag av plattången eller locktången. Så man behöver inte längre ha panik, de här stänger av sig automatiskt efter 1 timme. Om de ligger på, om man skulle ha glömt dem så då sköter de sig själva. De här verktygen är smarta på mer sätt än ett. Även locktången har en 3 meter vridbar sladd. Så att ingen mer krångel med att fastna eller inte nå. Remington har tänkt på allt. Och precis som med de andra verktygen så har ni 5 års garanti. Och registrerar ni er online inom 28 dagar från att ni har köpt produkten så får ni ytterligare 1 år. Då har ni alltså 6 års garanti. Det här är alltså mitt 3 dagars hår och innan jag borstar igenom det så kommer jag använda värmeskydd som också är detangling. Lite som ett spraybalsam. Och det är helt enkelt för att mitt hår ska bli enklare att borsta ur. Skulle det vara så att jag har någon tova bak i nacken så behöver jag inte slita av allt hår när jag borstar ut det.
Och en sak jag har fått lära mig med att borsta mitt hår är att hålla i håret och börja i topparna, så man inte börjar upp och bara drar. Så håll i för att inte riskera att slita av massa hårstrån i botten om man skulle ha en tova i topparna. Tips från coachen. En av de gångerna jag gillar stylad up-tekniken som mest är faktiskt när jag har några dagar skitigt hår. För att då har jag redan produkter i, jag har hårspraysen innan om jag har haft stylat hår sen innan. Och då kan det vara svårt att veta hur hög temperatur man behöver ha på håret. För att det är redan stadga i det. Om jag känner på mitt hår så är det strävare obviously än vad det är när det är nytvättat. Så då känner alltså locktången av hur mycket värme jag behöver ha och jag behöver inte tänka på det. Men om ni vill ställa in manuellt så kan ni såklart göra det också. Den här locktången har 9 temperaturinställningar från 130 grader till 210. Och som sagt, 30 sekunder innan locktången blir varm. Och mitt första tips när man har inte superrent hår. Jag har ju vanligtvis mittbena i mitt hår. Men mitt bästa tips när det är lite skitigt, snedbena. För att mitt hår blir inte lika skitigt på sidan som det blir. Det där var inte 30 sekunder, det går fortare så. Mitt hår blir skitigare i min bena än vad det blir på sidan. Så därav älskar jag att ha snedbena när jag har lite halvskitigt hår. Och en annan sak som jag älskar om man är stressad men ändå vill ha lockigt hår är att ta locktången och bara locka längst ner på håret. Och jag föredrar att locka ifrån ansiktet. Så då tar jag ungefär så där och jag brukar också spara en liten, liten del av håret. Jag gillar looken av att topparna är raka. Nu lockar jag igenom topparna. Och med den här locktången så upplever jag att man behöver hålla extremt kort tid i lockarna för att det ska bli... Ja men ni såg, vad höll jag där? 5 sekunder kanske. Och lockarna blir... Alltså lockarna blir så fina. Och de håller! Jag älskar den här locktången. Det är min nya ride or die. Och när man gör på det här sättet och bara lockar topparna så går det ju extremt fort. Oavsett hur långt eller kort hår man har. Ni ser ju. Jag är snart färdig med den här sidan av håret. Sen har jag ju majoriteten av hår på den här sidan. Men, nu, till mitt andra tips. Håret bakom öronen. Det är så simpla tips. Men jag upplever att ni gillar när jag tipsar er om enkla och snabba sätt att styla håret. Om ni ska till skolan, om ni ska till jobbet och ändå vill se put together ut. Skillnaden är ju enorm. Och vad tog det här mig? 2 minuter. Jag har ju såklart det här håret kvar att locka. Men jag älskar det här. Och en cute detalj kan också vara att sätta i lite klämmor. Jag har ju verkligen börjat vilja ha klämmor i håret. Jag vet inte vad de här klämmorna kallas. Men de kostar ingenting. Och säljs i 6-pack. 50 kronor tror jag betalade för 6 stycken. Och det här är också ett sätt att få håret att se mycket mer stylat ut än vad det faktiskt är. Och jag tycker att det är snyggt att sätta jättemånga på samma sida. Så här kan man göra lite fake sidecut. Med klämmor. Och det blir diskret eftersom att jag har valt att ha klämmorna i samma färg som mitt hår är. Men här kan man också välja såklart att ha någon snygg färg som kanske matchar med outfiten. Eller något annat kul mönster. Och nu ska jag locka den här sidan av håret. Och igen, lockar ifrån ansiktet. Och som sagt, tippen är kall så den kan ni hålla i. Och jag gillar också att ta olika mycket hår. Så att lockarna inte blir exakt likadana. Då ser det lite mer busigt ut. Så... Ibland tar jag lite tjockare delar och ibland tar jag lite mindre slingor, kan jag ska säga. Speaking like a true professional. Och den här locktången klarar också av ganska tjocka slingor av hår. Vilket jag tycker är skönt om man bara vill göra det som sagt snabbt och enkelt. För bara få lite liv i håret. Ni ser. Mycket hår, gick ändå snabbt att locka. Om jag måste välja en favorit av dem så är det faktiskt locktången. Just för att jag lockar håret mest. Men plattången älskar jag också för att det går så fort. För man också kan styla så mycket hår samtidigt. Jag spelade in en Get Ready With Me som jag la upp för några dagar sedan. Och då hade jag stress på att fixa mitt hår. För jag skulle iväg på ett event och jag filmade mycket längre än vad jag hade tänkt. Och då var det verkligen bara, jag hade kanske 5 minuter att fixa mitt hår. Och plattången från Prolux U-serien plattade mitt hår på... 3 minuter kanske. Tjuff, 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 tjuff. Så var håret platt och glansigt. Ser ni hur fina de här lockarna blir? Det är drömlockar. I bloody love it. Och när jag kommer närmare ansiktet så brukar jag gå lite längre upp. Och sen i luggen lockar jag hela vägen. Förlåt, men jag blir fortfarande amazed. Jag har haft den här locktången sen i somras. Men jag blir fortfarande amazed över hur fina de här lockarna blir. Konlockhänger. Det är the shit. För att det ger så mycket liv till håret. Så
Så som ni ser här så tar jag hela vägen upp men lämnar fortfarande topparna. Så i luggen går jag alltså in ända från hårbotten och lockar för att få allt hår i lite från ansiktet. Tada! Vad tog det där mig? 5 minuter! Det kan inte ha tagit mer än 5 minuter. Och det ser ändå ut som att jag har stått framför spegeln och fixat mig hur länge som helst. Och sen är det bara att gå in med lite hårspray. Jag brukar använda ganska mycket hårspray när jag lockar håret första gången efter dusch. Men när man redan har produkt i håret så behöver man absolut inte använda lika mycket. Och jag är tyvärr inte en person som kan använda torrshampoo. Eller jag har inte hittat något torrshampoo som funkar på mitt hår. För att det är svart och jag upplever att det alltid blir en vit hinna på mitt hår. Och jag... Det är att det blir grått i botten. Jag gillar inte torrshampoo. Jag ska också vara ärlig och säga att jag inte är jättestor fan av hur texturen känns när man har torrshampoo i. Sen gillar jag däremot texturspray. Det tycker jag funkar jättebra på mitt hår. Om det är glatt och nytvättat. Jag har gjort en video på min kanal här också. Där jag pratar om alla mina hårvårdsfavoriter i form av produkter. Så kolla den videon om ni vill veta specifikt någon produkt som jag älskar. Shampoo och balsam. Och vill ni veta hur jag gör för att inte behöva duscha mitt hår så pass ofta. För jag duschar ungefär mitt hår 1-2 gånger i veckan. Så att i videon med där jag visar hårfönen så går jag också igenom min duschrutin. Vad jag använder shampoo och balsam. Vad jag gör i duschen för att mitt hår inte ska behöva tvättas så pass ofta. Så det här är alltså frisyr nummer 1. Jag hade mer än gärna gått ut så här. Lämnat håret så här för jag tycker att det är skitsnyggt. Och jag upplever också att när man har stylat håret och har gjort någonting lite extra med det så tar det ifrån att man tänker att det skulle vara skitigt. Även om jag inte hade behövt tvätta det idag, jag hade kunnat komma undan med att ha det en dag. Men vanligtvis så hade jag nog haft det uppsatt en dag som idag. Dag 3 hade jag nog haft det uppsatt. Jag fick den här kommentaren när jag frågade er om vad ni ville se i mina kommande videos med Remington. Chase, I got you. It won't be a straight slick pony. But it will be a slick pony. Och jag ska säga redan nu att det finns så många sätt att göra slick ponies på. Antingen så tar man allt hår bak och sätter det i en slick så. Men min favoritgrej att göra just nu är att ha en bena när man gör en slick low pony. Så jag drar håret bakom öronen och drar bak allt hår bara för att se hur dåligt jag har gjort benan. Och jag skulle säga att oavsett om man gör en hög pony, om man vill ha en slick och slickad en tuperingsborste. It's your best friend. Och mycket hårspray. Och kanske till och med vax om man vill ha det riktigt, riktigt sleek. Även om mitt hår inte är lika flygigt som det hade varit om det var nytvättat så kommer jag ändå gå in med hårspray och spraya ner håret. Och hade mitt hår inte varit skitigt så hade jag kanske också använt vax för att få håret att ligga sleek. Och vill man få det att se så här wet ut så skulle jag absolut rekommendera att ha i ett vax. Tro mig, då ligger det slickat hela dagen. Snöstorm spelar ingen roll. Orkan spelar ingen roll. Och sen tar jag en tofs och fäster i nacken. Och då ser det ut så här. Och vill man så kan man ju använda klämmorna igen. Det här tycker jag är så fint. Bara ha en klämma. På vardera sida precis vid örat. Jag vet inte vad det är. It just looks cute. Men man kan ju såklart också välja att sätta i fler. Jag har velat ha såna här klämmor jättelänge. Jag har precis fått hem dem. Märks det? Här hade man också kunnat göra några små flätor i håret. Hade varit cute. I just really like this. Det enda jag vill göra nu är att spraya i lite shine spray. Och det här är en sprayolja. Och det här kan jag faktiskt också spraya direkt på håret. Ger det extra glans och fukt och vård till håret. I love this look. Så fint. Tack Chase för att du önskade att jag skulle göra den här frisyren. Det här också, det här känns väldigt glam. Tänker till en axelbandslös klänning på nyår. Eller på jul. Highlight över hela dekolletaget, axlarna, nyckelbenen. Oh my god, it's so pretty. Och så feta öringen. I mean. Och det var de två looksen jag hade tänkt visa er i den här videon. Jag menar det verkligen. Om ni inte vet vad ni ska skriva på önskelistan. Highly, highly recommend. Och som ni ser, jag kan hålla i den här locktången redan nu. Den värms inte bara upp snabbt. Den svalkas också ner väldigt snabbt. Vilket jag tycker är skönt. För jag kan tycka att det är skitjobbigt om jag ska iväg någonstans. Och så ska jag ha med mig min locktång. Och sen är den varm i 3 timmar efter. Det är absolut inte den här. Så det är också ett stort plus. Och jag tror faktiskt nu när jag ser den här frisyren att jag kommer ha så här på julafton. För att
skönt också att slippa ha håret i ansiktet. Om ni skulle göra någon frisyr inspirerad av det jag har gjort, eller copy-pasta direkt någon av luxen som jag har visat i den här videon eller i den när jag visar er hur jag stylar håret när det är platt, får ni jättegärna tagga mig i stories och bilder på Instagram. Jag tycker det är så jävla kul att se. Eller om ni skulle få någon av de här produkterna i julklapp, tagga mig i stories så kan vi vara glada för det tillsammans. Och tack igen Remington för att jag får jobba med er. Jag älskar era produkter, jag älskar er. Jag hoppas verkligen att jag tycker att det var kul att titta på den här videon. Såklart så ligger locktången länkad i beskrivningen och de produkterna och verktygen jag använt i den här videon. Om ni har några frågor eller någon frisyr ni skulle vilja se mig göra i en framtida video, just let me know. Om ni har missat när jag fönar håret, klicka här. Om ni har missat när jag plattar håret, klicka här. Och ni får jättegärna trycka här och prenumerera. Och lämna jättegärna en like så skulle jag bli superglad. But that's it for this video. Until I make another one, you guys take care. Peace out.